Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt race här på B-kanal. Hej Softis. Tjosan. Tjosan, tjosan. Det var Skalman. Oj. 22. Skalman 22 var det? Du, Skalman 11 eller 22? 22. Ja, som har gjort detta race. Vi skulle... Vad hände där? Vänta nu. Var... Aha. Jag förstår. Ja. Det var lite sneaky. Oh. Ja. Det var lite kul att ingen av oss såg det. Ja, det var lite... Det var... Ah! Nej! Kommer jag upp här? Fuck! Vänta nu, man kanske inte måste köra där. Kolla här. Oh, gud, jag ser inget. Är inte checkpointen här, här uppe? Jag vet inte. Nej, men så fastnar biljäveln. Jag vet inte var checkpointen är. Den är ju där uppe i röret. Vadå där uppe? Ja, upp för alla tre våningarna, eller vad det var. Ja, tre. Nej, men jag är ju här. Nej, men jag är ju kvar i starten. Nej, men jag är inte i starten. Här är ju checkpointen. Jag. Gud, nej, men jag har inte kommit till första checkpointen. Nej! Kan man göra en jolo här? Jag vet inte. Svar nej. Nej. Nu tog jag första checkpointen. Ja. Vänta nu. Var ska jag någonstans? Var fan ska jag? Höger och så vänster och så höger och så vänster igen. Eller hur var det? Var det inte någon sån? Nej! Oh! Goddammit! Nej. Fan också, det här kan... Jag är osäker på vart jag ska. Du ska... Här ramlar jag bort till en checkpoint i alla fall. Det är jobbigt när bilen var samma färg som hela banan. Höger, vänster, höger. Jag kommer inte ihåg alldeles. Fan, det gick inte. Du får bara köra. Jag försökte hoppa hela vägen bort där. Oj, my god. Ja. Hur mycket klagomuren här. Ja. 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 Ja, vi är väldigt kort race här. Satan! Det var nog tur det, skulle jag tro. Har jag kraftis? Oj, vad hände? Vadå? Jag åkte ut. Ja, men det styrde inte. Jag tror att jag lättade. Jag körde första person så jag såg inte vad som hände riktigt. Det här var inte lätt. Jag kan säga så här. Det här är första gången jag åker en sån här bana. Som ser ut så här. Att man måste tvärnita i... Ja, i det. Och, ja, jo, samma här. Same, same. Oj. Inte sprängas. Jag kommer nej, sprängas. Det här går inte. Nu sprängs jag. Det gjorde jag inte. Det går inte. Måste backa. Jag missade wallriden. Va? Jag missade wallriden! Jag tyckte du sa att jag missade wallriden. Jag var nervös. Och det här... Åh! Inte sprängs! Okej. Det är långt till nästa checkpoint. Säg inte så. Oh. Vad är det här? Oh, det här gud. Är så det här är så riktig parkour. Det är en skruv till här. Ah! Ja, jo, jag har varit också jätterädd för den där boosten. Det här var jättesvårt. Gud, vad länge sedan det var vi gjorde sådana här svåra race. Vad är det här för parkour? Vi var bra på det en gång i tiden, för då körde vi nästan bara sånt här. Det gjorde vi faktiskt. Men nu, not so much. Åh, oh, gud, den där var god. För att inte tala om att det var bra taxi vi körde GT också. Ja, ah, jo. Oj, mannen. Häromdagen. Ja, det är sant faktiskt. Åh, oh, det här var otrevligt. Gud, vad äckligt. Oh, got it! Ja, ah, du fick den. Ja. Såna här rör är jag inte mycket för. Det här är såna psykadeliska rör. Ja, tack! Det var ordet. Jag tänkte, vad är ordet jag är ute efter på vågen 3? Psykadel 3. Ja, det var det ordet. Mannen, det var det ordet jag var ute efter, men jag kom inte på det. Käften. Oj, oj. Kommer jag bli DNF nu? Det vet inte jag. Det... Kanske. Det är en loop. Största möjliga. Ah, du klarar den. Hey! Fan med fan.
Kan vi få en stor fet tumme upp för det kanske gott folk. Stor tumme upp. Jajamula. 20. Nej. Så där som gott folk, välkomna. Ni, det finns såna här kaffekoppar i min shop. Man kan ju köpa om man söker på det. Alltså. Mm. Om man gillar att dricka kaffekopp i en röd mugg så går det bra. Jajamula. Då står det, jag är kändisoftis. Vad sa du? Jag känner softis. Jag känner softis. Vad var det för jävla sväng du gjorde där? Nej, jag skulle putta ut det, men du kom för långs efter. Ja. Mannen. Varför hinner jag i fatt? Ja, det är oklart. Vad har du för bil? Då är den va? Det vet inte jag. Då är den va? Ja. Ja. Jag tänkte om det var så här man skulle hoppa på parkbänkar och grejer. Det här var... Ha! Oh! Laters! Fan vad jag flög ut här. Ja, me too. Det här var hans första race. Nu kommer jag inte ihåg vad han hette bara för det. Nej, fan också. Det vet jag inte ens om jag läste. Var någon så inställd på att det var första race? Ah! Ja, tror jag. Ja, men... Ja, this is my first race. This is my first race. My first race. Men... Inte lätta jag nu då! Jävlar vad jag slipade! Ja, det gjorde du faktiskt. Vad oh! Läskigt ställe. Det har du bokat ut själv ju. Nej. Nedsackningsmetoden. Jajebula! Tänkte det här måste göra en panikinbromsning. Och det gjorde jag! Ja, det gick inte så bra. Jo. Det gjorde jag. Det såg du väl? Jag åkte ju inte ut. Ja, men jag... Nej, det är sant. Men å andra sidan så försökte inte jag träffa dig. Det var ju du som försökte träffa mig. Nej. Mannen. Nej, jag skulle bara inte vilja missa checkpointen. Nu sprängs jag. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Det är väldigt mycket sakta ner här, känner jag. För man vet ju inte riktigt hur rören... Det här är ju my first race. Det är två laps. My first race is amazing. Got it. Jag var helt säker på att det var ett lapp. Jaha, gott folk, det börjar bli fint väder nu va? Det har ju varit varmt hela april här. Vill man väl kanske ha en liten fin t-shirt? Då vill man ju ha en liten fin trilla. Det lät som du sa brilla. Nej, jag sa trilla. Nej, men en tisha, det finns ju också i min webbshop, gott folk. Ja, jag ville bara satt en tisha. Ja, vad då? Säger du också, kortbyxor? Det är nog något som jag aldrig har hört förut. Ordet korta. Det var du hittade du på nu, eller? Ja, det gjorde jag. Ja, det gjorde du. Ja, men inte jag kortbyxor, så jag har ingen kom. Nej, det gör ju oftast inte jag, men i sommar. Ja, då. Då kommer det bli ett riktigt kortbyxår, tror jag, för mig. Okej, ja. Och så ska jag ha så här caps med bara på så här propeller på. Jag vill ha en sån där caps med en liten fläkt fram på med en vattendusch. Ja, fast utan vattendusch, tack. Nej. Jag vill ha en öldusch. Duscha rätt i ansiktet. Ja, nej, men det kommer nog bli mycket kortisar idag. Kortisbyxor idag. Ja. Och så en liten... En sån liten keps som jag pratade om. Ja, sån skurtkeps. Ja, exakt. En sån skurtkeps, ja. Hade du passat i? Nej. Jo, det tror jag. Kommer jag explodutar. Jag hör att du tutar någonstans. Ja. Jag vet inte vart, för jag är så jävla långt bakom. I röret. Du är precis bakom mig. Nej, det är jag inte. Jo, det är du. Inte i tid. Nej. Det är tid. Men sådär, i röret i alla fall. Nej, jag var inte i röret när jag hörde dig. Woo! Jag satte gott folk. Okej, det var lite cringe faktiskt. Jag vill i mål. Oj. Blir det en DNF, Lord? Nej, du. Nej, du kunde åkt ut här. Det var tråkigt. Ja, det gjorde jag. Ses första vi nästa race då, gott folk? Jajamän. Ja, tog jag en 8-11 där? Ja, det gjorde du med. Det gjorde jag med. Du trodde inte att jag skulle ta den här. Nej, det trodde jag inte. Det gjorde jag faktiskt inte. Den där. Nej, det gör jag faktiskt inte. Men jag tänkte om du ska ta den. Ja. Då, vilket jag antog att du skulle göra. Ja, när jag såg att det stod det i texten där. Så då tänkte jag, då vill jag ju det. Då kände jag att då...
Måste jag också göra det, för annars kommer jag hamna så satans långt bakom där. Jaha. Ska jag se till så du gör det då? Ja. Nu, fan, det är mycket möjligt, för nu spelar ju jag in. Ja, just det. Ja. Och då vet vi hur fort din bil går. Ja, då går den snabbare. Ja. Yeah. Men det var mycket sånt. Var det där? Ja, du kunde faktiskt köra under den där. Ja, det kunde jag. Jag trodde att jag skulle bra. In i röret. Förlorade jag ju en massa hundradelar på det där. Var du bromsar du eller? Jag höll på att gå ut där. Ja, jag såg. Jag kollade bakåt. Nej, jag bromsade och svängde lite till höger om den. Aha. Fan, men det är inte riktigt så här jättesnabbt. Nej, det är det inte. Men å andra sidan så är det ju... Nyss. Jag åkte under, tror jag. Det var ju likadant. Ja. Ja, jag vet faktiskt inte. Vi chansar på att det är rätt. Ja. Jag hoppas inte jag ska styra någonting här nu. Jo då. Lite fick jag inte styra. Jo, lite grann var det där. Ja. Fan, det curveboostar inte i rören. Mannen, inte åk ifrån mig nu. Ja, men inte åk ifrån mig nu. Du brukar åka mycket snabbare med den bilen när jag spelar in. Ja, men det curveboostar inte i rören, som sagt. Nej, vad rörigt. Alls. Vad rörigt det blev. Det var ju två varv också. Det var det, ja. Just det. Gör en loop. Nej. Jag var bra sögen på det. Jävlar vad jag sladdade där. Ja, det är bra. Nej. Jo, det är bra. Nu kan du göra en loop. Jag ska åka på vänsterväggen. Gör en loop. Jag kommer åka ut här i ett hål snart. Oj. Den där såg inte Vilket jag. Hål? Vilket hål? Ja, det där hålet... Ja, jag såg ju inget, men jag bara antog att det skulle ploppa fram. Wrong way. Ja, det gör inget. Alltså, sånt här det. Hatar jag. Jag avskyr den här vinkeln. Den är som en halvsned. Nu kan man köra ett varv i röret. Kör. Ja, gör det. Gör det. Nej. Här kan du nog definitivt göra det, men jag tänker inte. Nej, jag snurrar alltid när jag gör det. Jag med. Oj. Jaha, det var fan. Boosters. Jag trodde man var tvungen att snurra i röret. Det hade nog... Jag vet inte om det hade varit bättre faktiskt. Jag har ingen aning. I don't know. Åh gud, vad sakta det går. Yeah! Oh! Hoppar du över? Fuck. Hejdå. Det där var riktigt jävla irriterande. Men vad fort det gick upp i röret där för dig? Ja, men jag åkte på kanterna då. Jag antar att jag fick lite momentum där. Ja, det är möjligt. Och här var det slownes effekt. Fan också, vad irriterande! Det där gjorde hela matchen. Hey! Det är Chris Whippet loggan. Käften. Jaha. Shut up! Det är min logga, gott folk. Tack! Tack, Lefia! Tack! Vadå tack? Därför att jag sa... Typ... Att jag sa snygg logga eller någonting. Ja, men det sa du nyss. Ja! Och så sa han tack för det. Att jag sa att det var en snygg logga. Ja, det är okej. Okay. Det är alltså framgick direkt. Ja, han tittar in i framtiden. Bra gjort det där, säger jag. Very, very nice. Nej, men han är ju lite så av en framtidsvisionär, så att säga. Bara den där i Matrix. Oraklet. Ja, oraklet, ja. There is no spoon, menar du? Nej, det är ju en unge som säger det. Ja, fast är inte alla oraklet egentligen? Nej, det tror jag inte. Nej, men de tillhör samma kollektiv. Ja. De delar kylskåp, om vi säger så. Fan, om jag missade det där nu, eller jag rättare sagt, jag missade den checkpointen, det gjorde hela varvet här för mig. Ja, men det kan ju ändå att jag missade nästa varv. Ja, eller något annat. Det var fruktansvärt irriterande. Nu ska jag curveboosta också bara för det. Gör det. Nej, det ska jag inte göra. Jag måste nästan göra det för att komma ifatt faktiskt. Det är curveboosta så det räcker här på marken. Ja. Jag kommer aldrig komma katt. Jag kommer aldrig komma i katt detta. Nej. Fast det vet vi ju som sagt inte. Nej, fast... Jag sladdade och lättade på en hel del ställen där jag inte... Typ här. Jag sladdade precis i den där... Åh nej. Det är svarta spår i röret. Kan vara jag. Det kan vara du, ja. Ja. Bromsspår. Nej, sladdspår. För jag lättade och slängdes in i väggen. Ja, det har jag.
Nu gör jag det här otrevliga. Som stålmannen, vet du. Men snurrar du nu? Är det ja. Nej. Nej! Halkar du? Ja. Ja. Man ska inte snurra i rören! Ja, men nu är det så här! Att jag har liksom inget val. Jag har legit inget val här. Eller hade inget val. Nu är det ju skitsak samma, men... Jag hade inget val. Det är det enda sättet att ta i kapp och komma i kapp lite så på alla ställena. Ja, fast är det inte väldigt korta raker där för att snurra i? Det gick bra första rakan. Alltså, gjorde det? Det gjorde jag två snurr, tror jag, minst. Jaha. Så hur att, ja... Helsike. Han också! Det kunde ju gått bra där. Å andra sidan så... Nej. Jag blev nog inte DNF i alla fall. Nej. Nej, det ska väl mycket snurra, till. Snurra! Snurra röret! Ja då. Jag törs snurra inte röret. Snurra i den här uppförsbacken här. Snurra röret. Men där du? Kan man nog tjäna om man snurrar i röret. Upp här. Ja, det vi får se. Men jag törs inte. För jag är inte så bra på det. Nej. Så blir du utskjuten som en jävla kanon. Nej, förbannat. Det där var sista. Det där var dumt. Det där var sista du gjorde. Ja. Nej, jag halkade inte. Men jag snurrade röret hela röret. Ja. Men jag tog också sista snurren där det inte var någon boost. Och då blev det ju långsampa. Aha. Goddammit. Men det gick fort upp i alla fall, kanske. Jag vet inte om du gjorde det, ärligt talat. Nej, kanske. Jag tror faktiskt inte du gjorde det, gott folk. Gjorde det? Okay. Nej, jag gjorde det inte. Tack! Kolla vilken snygg logga! Ja! Packman! Nej. Reklam! Kolla vilken snygg logga! Tack! Nej men, Leffia! Titta han in i framtiden igen! Igen! Ja, det gjorde han faktiskt. Röret nu då, snurra! Ja då! Oro! Desayuno! Med dina hittepå-låtar här. Defayuno betyder frukost på spanska. Så ja. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp! Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt på min kanal. Och så får ni jättegärna kika in min webbshop nu till sommaren också. Tishor till alla. Det kostar pengar naturligtvis, men det finns tishor att beställa. Ha det gott! Hejdå!